Ja, gör det cirkla, cirkla. Inte stå stilla framför. Ja, precis. Bra, bra, bra. Poäng till dig. Jobba vidare, jobba vidare. De strök den. Var först i greppet, Julle. Där. Och så trampa fart. Trampa fart. Ryck, ryck, ryck. Naja, kom. Inte stå stilla, inte vänta. Rörelse sidled, rörelse sidled. Naja, och så kommer attackerna i det. Julle, var den som, Julle, var den som tar initiativet. Flytta på honom och attackera hela tiden. Naja, där, det kommer, det kommer. Yes. Julle, fokusera på matchen istället, så får vi se. Fortsätt jobba så. Mycket attack. Mycket attack. Det kommer. Ja, och fortsätter du trampa. Samma grej. Samma grej. Nej, inte stå stilla. Inte stå stilla. Ja, precis, bra. Ja, det är slit, slit upp. Ja, nu är det för, näst, Julle, nästa gång. Julle, nästa gång. Slit upp och kasta. Okay? När han hamnar på knä. Nej, ja, det är bra. Mena vad du gör, Julle. Ordentlig uppbyggnad och sen kast. Julius, bygg upp kastet ordentligt och så kommer du. Dumpan, vem? Det är du som styr greppningen. Bra, Julle. Bra, Julle. Precis där, och så jobbar du. Bra, bra. Bra, Julle. Alex. Två händer vänster grepp och rör dig mer. Så du inte still med honom, okej? Först i greppet. Där ja, där ja. Rör dig. Nej. Inte vänta på honom nu, Julle. Attackera du. Nej, så, du tar den. Julle, han tog. Kör vidare på precis samma sätt. Var du som har den som har initiativet, Julle. Låt han inte komma in i matchen. Låt han inte komma in i matchen. Fortsätt jobba. Ja, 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 ja. Låt dig jobba. Julle, Julle, nästa gång på marken, jobba mer standard, ta mer tid, ta mer tid. Då jobbar vi, Julle. Du är först, Julle. Du är först. Ja, så sätter du fart, Julle, inte stå stilla, inte stå stilla. Där ja, om igen, igen, igen. Thank you.
Ulle, dra fart på han igen.